Inställningarna för multimediefunktionerna finns på den stora R-Link 2-skärmen på 8,7 tum. Nya Espace erbjuder en fantastisk ljudupplevelse med ett högtalarsystem från Bose. Till högeffektsförstärkaren är 12 högtalare inkopplade, inklusive en subwoofer. Som tillsammans ger alla passagerare en live-konsertliknande ljudupplevelse. Det finns ett USB-uttag och en SD-kortläsare i förvaringsutrymmet i mittkonsolen. För passagerarna på andra raden finns det 2 USB-uttag och ett AUX-uttag i den nedre delen av mittkonsolen.